Tjena, Daniel är på Inet. Vi är och besöker MVC här i Barcelona och är just nu på besök hos Fibaro. Fibaro har ju Z-Wave-lösningen för det smarta hemmet. Och Z-Wave är ju ett protokoll som är ganska avancerat, som har så tvåvägskommunikation. Som gör då till exempel om du har en smart lampa och en smart knapp så rapporterar då, om du tänder lampan så rapporterar lampan tillbaka till knappen om den är tänd eller av. Om du har andra protokoll till exempel som 4T3 så stör det inte det här utan då är det bara envägskommunikation. Så Z-Wave är avancerat och ett bra protokoll för de som verkligen vill ha ett smart hem. Här är en relativt ny produkt som lanserades för cirka en månad sedan. Det är en dörrklocka kan man säga, eller en smart dörrklocka. Det som gör den här lite fiffig är att dels då har den 180 graders kamera inbyggd med full HD-upplösning så det blir en väldigt klar och tydlig bild. Den har en inbyggd IR-lampa som lyser upp då, även om det är kolsvart ute så kommer du se personen så du behöver inte ha en lampa som lyser personen i ansiktet. Den har inbyggd högtalare och mikrofon så du kan ha tvåvägskommunikation med personen som står där utanför. Och du kan antingen då öppna med via en app i telefonen eller så kan du då ge den gästen då, eller personen som ska komma in en tillfällig PIN-kod. Och det här är lite, ja, men man ser här att det är, nu har de tyvärr inget live-demo här som man kan visa. Men ni ser här att den kommer lysas upp själva enheten med knappar. Men den är inte upplyst nu när man har den i handen. Men då är det nämligen så att du vrider på hela reglaget och så typ väljer du då liksom man markerar 3 och så trycker du in den och för att liksom låsa 3:an väljer du 4:an och så låser du den och så går du vidare. Och jag vet inte om man kan höra det men det är en riktigt god känsla. Det känns som en sån här kassavals. Jag vet inte om man kan höra det här. Men alltså den är solid, den väger ganska mycket, säkert ett halvt kilo den här grejen och den är en riktigt riktigt bra känsla. Fiffiga med den här då är att du behöver inte ha ett superdedikerat Z-Wave-system utan den här är en helt standalone-produkt som egentligen att du har, att det finns en app i telefonen, du kan installera den och sen kan du göra det. Men du behöver då ett Z-Wave-kompatibelt lås för att det här ska funka. Enheten klarar också att låsa upp 2 stycken dörrar och det är ju då till exempel om du har en gård eller en tomt med en port eller en gate för att komma in så kan du ha den längst ner och så kan du då låsa upp både den yttersta porten så att den åker upp och då är även dörren då till själva huset. Den stödjer även då att du kan låsa upp den via din app när du kommer hem eller keyless, alltså en proximity sensor så att du så fort den låser upp dörrarna så fort du kommer hem. Den stödjer också en funktion att personen, om du inte är hemma till exempel, så kan du få ett videomeddelande av den som är hemma och försöker plinga på och försöker komma in i ditt hem. Och sist men inte minst så har den även då en micro SD-läsare som då kan spara ner video. Den går att koppla in antingen med wifi eller med trådat nätverk. Ja, och det här var alltså då Fibaro, Intercom, Smart, Video, Doorbell. Härifrån MVC Barcelona. Jag är Daniel. Det här är video från Inet.